Det här var ju inte igår. Yo, what's up? And welcome back to another video! Thank you, thank you. Jag vet vad ni tänker. Moisturize your lips. Några av er vet säkert att jag har varit i USA i 3 veckor. Jag bestämde mig för att inte vlogga i USA. Av multiple reasons som egentligen är oväsentliga. Men, det kommer komma andra roliga vloggar. Och I'm back on YouTube. Jag tänkte att jag skulle göra mig ordning nu. Det är söndag väldigt sent på kvällen när jag spelar in den här videon. Men jag hoppas ändå att det är måndag när ni ser den här videon. Om jag kan jobba jävligt fort så ligger den uppe idag måndag. Jag har varit i USA i 3 veckor. Och sen efter att jag kom hem så blev jag förkyld en vecka. Och sen fick jag öroninflammation en vecka. Jag har fortfarande öroninflammation, jag äter fortfarande antibiotika. Jag hör absolut ingenting på mitt vänstra öra. Ni som följer mig på Instagram vet att jag har klagat på det här. Men I'm getting better. Och jag är så peppad på att filma. Så därför tänkte jag att jag ska göra det idag. Sara kom hit och överraskade mig. Så att jag filmar betydligt mycket senare än jag hade tänkt. Men jag filmar i alla fall. Och det var skitmysigt att hänga med Sara. Vi har inte hängt på svin länge. Så det var exakt vad jag behövde. Och jag tänkte att jag ska testa lite... lite nya produkter idag. Bland annat Benefits Professional Pearl Primer. Om jag har lite svårigheter att prata i den här videon så är det för att jag verkligen inte har någonting på mitt vänstra öra. Så ibland blir det fel, bear with me. Och jag ska också testa Benefits nya foundation som heter Hello Happy Soft Blur Foundation. Och jag har den här i nummer 5, vi får se om den funkar. You never know. Och ja, jag kommer inte sitta och berätta exakt vad jag gör i den här videon. Jag tänker bara att jag ska... Let's get ready. Inte för att jag ska någonstans. Jag ska i princip göra mig klar för att sen göra mig oklar och sen sova. Jag har haft filmabstinens. Jag har legat i min soffa, mått skit de senaste 2 veckorna. Jag har varit arg, jag har varit ledsen. Jag har varit så nära på att bara klättra i taket i min lägenhet för jag var så uttråkad. Men nu äntligen är jag tillbaka på banan. Och jag känner att jag har en del tea to spill today. Grab yourself a drink or a snack or whatever floats your boat. Jag dricker vatten för att klockan är lite för sent än vad jag vill erkänna. Jag har också a shit ton of new products hemma att testa. Jag kommer att göra en New York haul där jag visar er allt jag har köpt i New York. Och sen tänker jag att efter det ska jag göra en sminkvideo eller get ready with me med de nya produkterna som jag har köpt. Men jag tänker att jag ska testa, ja men lite nytt i den här videon blir det ändå. Jag hade en så bra bränna efter LA. Och sen har jag bara legat i min soffa. I min bästa bränna och låtit den fade away. Oh well, shit happens. Det kan hända att den här foundationen är lite för ljus. Vi provar. Ja, men det här kan funka. Vad tycker ni? Jag hade kanske velat ha en färg mörkare. Men I fucks with this. Det funkar. Jag har fått en hel del frågor på Instagram medan jag har varit sjuk. Bland annat såklart varför jag inte lägger upp videos och det är för att jag har varit sjuk. Jag har också fått skitmycket frågor om varför jag inte leder Studio Paradise i år. Om ni har missat, jag leder inte Studio Paradise i år. Och det är väl det jag tänkte att jag ska täcka. Jag ska täcka lite frågor idag. Och jag vet att jag fattar att folk har frågor om USA-resan. Och jag och Daniel har gjort 2 avsnitt där jag har berättat om lite vad vi har gjort. Och jag har spilled the tea, so to speak. Men jag tänker att jag ska prata lite mer om New York när jag gör min New York haul. Så om ni har några specifika frågor om USA-resan, ni kanske har lyssnat på podden. Och har frågor, följdfrågor. Hur kom ni hem till A$AP Rocky? Men lyssna gärna på podden, eller har ni frågor så ställ dem i kommentarsfältet på den här videon. Så kommer jag läsa de frågorna till det att jag spelar in min haul. Jag har också under perioden jag har varit sjuk hunnit tänka ut lite roliga idéer för vad jag skulle kunna göra för framtida videos. En videoidé som jag har är vad jag har i mitt handbagage när jag reser. För att jag har ändå rest väldigt mycket och känner mig som, ja men, att jag ändå är lite packare på elitnivå nu. Om man inte har rest jättemycket så kanske man är en sån som tänker sig, gud vad är det värt att ta med i handbagaget? Vad ska jag packa? Vad får jag inte missa? Så jag tänker att en sån video skulle jag i alla fall uppskatta om jag kanske var ny på
Vad var ni på resa? Ni förstår nog vad jag menar. Så om ni skulle tycka att det var kul, let me know. Jag har också pratat med Sara om att göra en lookbook. Att åka tillsammans så att jag kan få hjälp att filma på någon cool location. Så det vill jag supergärna göra. Filma, för jag vill verkligen filma mer lookbooks. Eller mer klädesvideos generellt. För jag tycker att det är kul. Och det känns som att ni också skulle tycka att det var roligt. Och vet ni vad som kom i min brevlåda idag? På tal om brev, oh my god, att vara sjuk. It's not good for me. Jag har shoppat så jävla mycket när jag varit sjuk. Jag har bara legat och klickat hem saker. Jag har kollat på tutorials och sett produkter. Gud, den där måste jag ha. Om ni vill ha en haul på allting jag har shoppat medan jag varit sjuk. Det kan också vara en idé. Cause it's a lot. En sak som jag dock tänker visa er som jag fick hem idag. It's the Vault Collection. Morphe x Jaclyn Hill. Jag beställde den här ASAP när den kom ut. Cause I'm a ride or die bitch like that. Jag älskar Jaclyn Hill. And I will support her through everything. Through everything. Oavsett vad hon släpper, vad hon gör. I princip. Så kommer jag be there and spend my money on it. För att vissa människor följer jag och kollar på allt de lägger upp. Allt på Instagram, allt på Snapchat, allt på YouTube. Jag är en sån följare. That's me. Ännu en ny sak som jag ska testa. Linda Hallberg och Linda Hallberg Cosmetics har släppt Infinity Filter Loose Powder. Och y'all know, jag älskar Linda. Jag tycker att hon är en queen. Och allt jag har testat från Linda Hallberg Cosmetics har verkligen blew me off the roof. Så jag ser ingen anledning att jag inte kommer älska det här. Jag har det här pudret i färgen medium. Det kommer i light, medium och deep. Och den här... Alltså jag vet inte hur mycket jag kan tipsa om den här produkten. It's my life. Ni förstår inte, när vi var gäster nu, vi var 5 tjejer. Den här puffen gick runt mellan i princip alla. För att den är så bra. Och på tal om Linda. Jag har pratat mer om att jag har gjort en rolig grej. Och nu kan jag äntligen, jag har redan avslöjat det här på Instagram. Men jag har designat en egen klocka. Och det känns så jävla surrealistiskt. Vi avslöjade det här på Instagram när vi gjorde den här plåtningen. Och jag har fått se några av de färdiga bilderna. Och det, jag är så nöjd. Och på den här plåtningen så sminkade Linda mig. Och allt var bara så bra. Jag har gjort den här klockan tillsammans med Mockberg. Jag hade verkligen inte kunnat drömma om ett bättre varumärke och designa någonting mer. För de har verkligen varit så lyhörda. De har låtit mig bestämma allt. De har litat på mig i allt. Och klockan är... Det är verkligen min drömklocka. Den kommer lanseras väldigt, väldigt snart när ni ser den här videon. Jag kan inte säga något datum exakt än. Men den kommer lanseras den här månaden. Och jag är... Gud, det här pudret är så fint för övrigt. Damn. Linda, good job. Så får vi se how it's holding up on my oily ass skin. Och på bilderna, jag ser så svettig ut va? Jag är så glowy och sweaty och jag älskar det. Jag hade en vision i mitt huvud hur jag ville att de här bilderna skulle se ut. Jag hade lite så här Tomb Raider. Ja, det hade en sån feeling och bilderna har blivit... Jag hade inte kunnat bli mer nöjd. Jag är så nöjd va? Jag vill bara visa er klockan nu. Jag hade som avsikt att använda massa nya produkter, men vissa produkter kommer jag inte kunna byta ut. Kat Von D. Contour-paletten till exempel. Och eftersom att jag inte är så noga nu och visar er alla produkter jag använder så kommer jag länka alla produkter i beskrivningen så ni kan klicka er in på dem på en gång. Och idag så stod jag och valde mellan två videor som jag skulle filma. En video när jag rensar i mitt kontor och den här videon. Men jag ska göra en video när jag rensar i kontoret också. Men den kommer förmodligen handla på min vloggkanal och då tänker jag att jag också ska göra lite giveaways. Så om ni inte följer mig på Instagram, be my guest and follow me there. För man får inte ha giveaways på YouTube. Så därför jag är det på Instagram. Det är inte för att jag vill ragga följare på Instagram. Även om jag vill det också. Jag ska också någon dag ta tag och rensa min garderob igen. Jag rensar ju den lite då och då. Och jag har faktiskt fyllt på min selfie store. Om ni skulle vilja gå in och kolla. Den ligger också länkad. Jag försöker länka den alltid i min beskrivning om det ligger grejer där. Men det kommer komma påfyllning om några veckor, 3 veckor tror jag. Men jag har precis fyllt på den med grejer.
Så om ni vill gå in och titta så kan ni göra det. Och det funkar på lite annorlunda sätt än vad Tradera som jag har använt mig av innan gör. Utan allt på Sellpy ligger på ett fast pris. Så när man köper någonting så är det, då är det borta. Det är inte så att man lägger ett bud på samma sätt som det är på Tradera. Men vad säger ni hörni? Dags att spill some tea. Ja, för er som inte vet det så har ju jag programlett Studio Paradise i 3 säsonger. Och i år gör jag inte det. I år är det Aina och Smile som programleder studion. Anledningen till att jag inte programleder är inte för att jag har fått sparken eller för att jag och Trean eller NTG är ovänner. Utan jag tog beslutet att tacka nej till programledarrollen i år. Och det är verkligen inte för att jag inte tycker om programmet. Eller för att, som sagt, det är inte... Egentligen, there's no tea to spill. Men jag förstår att folk vill veta. Jag tackade nej för att jag är redo för nya utmaningar. Jag är redo för nya äventyr och jag vill utvecklas i min roll som profil egentligen. Jag skulle vilja göra ett program där jag får vara profil. För att jag vet att ni har kommenterat, vissa av er, att ni har sett mig i ett annat ljus i studion. Vilket jag förstår, för jag var programledare, jag var inte anti min karaktär. Och jag hade inte mina personliga åsikter, utan jag ledde ett program. Och det är ju såklart helt naturligt. Och jag kan inte förklara för er hur tacksam jag är för studion. För att jag har lärt mig så jävla mycket. Jag grät min första inspelning. För att jag var så besviken på mig själv, för jag har så höga krav. Och nu har jag gått iväg med en så tung ryggsäck av erfarenhet efter att ha jobbat med dels så jävla duktiga människor och jobbat med ett stort team och en så stor produktion. Och jag kommer alltid vara evigt tacksam Trean och MTG och hela mitt team som jag har jobbat med för den chansen och den möjligheten som jag har fått. Jag hoppas innerligt att jag kommer kunna jobba med Trean i något annat roligt projekt inom en snar framtid. Om de skulle slänga ett projekt på mig imorgon så skulle jag förmodligen tacka ja. Men jag kände att det kapitlet är över för mig. Jag har gjort mitt i den studion. Jag ser så mycket fram emot att se Aina och Smile i studion den 5 september. Paradise Hotel börjar den 3 september. Spontant så skulle jag vilja göra någonting, fast på min kanal, där jag tycker till om programmet. Något är inte Studio Paradise obviously, men någonting bundet till Paradise Hotel ändå. För att jag älskar programmet, jag älskar serien. Men jag vet inte, ni kanske skulle ge mig tips hur jag skulle kunna, för jag vill inte göra reagerar på programmet, utan jag skulle nog kanske vilja göra någon form av lite eftersnacksaktigt. Sen vet jag inte vad kanalen känner för det, men om det skulle gå bra för dem. Men det är inget shit whatsoever, jag har inte fått sparken, vi har inte bråkat. Det är helt enkelt att jag har gått vidare från det till nya projekt. Men I still love the program och jag är evigt tacksam för att jag har fått den rollen. Wow, jag kan verkligen inte göra 2 saker samtidigt. Jag ska försöka inte namedroppa allt för mycket produkter, för då kommer den här videon ta så jävla lång tid. Men den här highlightern är en av mina all time favorites. Amreezy's highlight med Anastasia. It's so pretty. Och i och med att jag inte kör Studio Paradise, för att även om Studio Paradise bara var en onsdag i veckan när det var live, så var det ändå mycket jobb som jag la ner på det. Och jag känner att den tiden kan jag nu istället lägga ner på min kanal, för att jag är så jävla peppad på att filma. Jag har fått en ny glöd. Jag har faktiskt Urban Decay att tacka för. I alla fall att jag har fått tillbaka glöden för att göra sminkningar och framförallt sminkvideos. För att om ni följer mig på Instagram så såg ni att jag gjorde ett samarbete med Urban Decay och deras Born to Run-palett. Som jag också kommer använda idag, för jag älskar den paletten. Den här videon är absolut inte något samarbete. Men jag var på ett möte med Urban Decay för ett halvår sedan kanske. Och då frågade de mig, för att de hade också märkt att jag var lite dippig, jag hade inte gjort så mycket videos på senaste, och de frågade om det var något som hade hänt. Och det var det ju, det är egentligen ingenting som har hänt, det här har vi pratat om. Men då frågade hon mig om det fanns någonting som Urban Decay skulle kunna göra. Vet ni vad, jag ska göra mina bryn off-cam. I'll be back in 2 seconds. The story will continue. Browse in the house and the story continues. Jag fick frågan på den lunchen om det var någonting som Urban Decay kunde göra för att ge mig mer motivation eller göra mig mer peppad. Vilket jag svarade nej på, för att det fanns ingenting de kunde göra. Men när jag fick det här samarbetet tillsammans med, som sagt, jag kommer använda den här paletten nu också, men det är inget betalt samarbete, jag vill bara prata om den för att jag genuint tycker att den är så jävla bra. Jag gjorde den här looken med den här paletten och jag
fick så mycket kärlek. Och det betyder extra mycket för att det är ett samarbete som jag aldrig trodde att jag någonsin skulle få. Paletten ser ut så här. Det här är en av de finaste paletterna, framförallt som Urban Decay har gjort. Det är en av mina favorit Urban Decay-palett. Men också en av mina favoritpaletter. Eller det är min favoritpalett just nu. För att skuggorna är helt brutala. Och när jag gjorde den här sminkningen, framförallt för att ni gav mig så mycket kärlek på den looken, men då kände jag så här: fan, jag tycker att det är så jävla kul med smink. Och jag blev så mycket mer peppad på att göra smink, mer sminkningar på Instagram, som den bilden som jag la upp på Instagram. Och även göra mer sminkvideos, för det är min passion. Och då kände jag att så här, Urban Decay did that. Och det betyder lite extra mycket för att Urban Decay var min första dyra palett. Min första, när jag investerade i smink, var mina två Naked-paletter. Och jag har fortfarande kvar dem. Jag har aldrig kunnat göra mig av med dem för att de har så mycket emotional value för mig. De betyder så mycket för mig. Och sen att just det märket har sett mig och gett mig den här opportunity att jobba med dem på det sättet. Det är verkligen, makes me emotional. Kolla in den här paletten om ni är på jakt efter en ny palett. För att den är så, dels den är prisvärd och den är bara så jävla fin. Och it had me go shook. So, it might do the same for you. Jag ska också ge ett litet tips. Om ni är en sån som använder färgglada skuggor mycket. Det här är en brush cleaner som jag har haft i 150 år. Och jag gjorde den här sminkningen, det var den sminkningen jag gjorde senast, den här orangea sminkningen. Vilket gör att mina bottar ser ut så här. De är orangea. Det man gör då är att man sprayar den här, torkar av på papper. Och sen är borsten ren. Det är ju inte en noggrann rengöring, men jag ska ju rengöra sina borstar ordentligt. Men jag är så jävla lat, så jag gör det alldeles för sällan. Men det här är perfekt om man vill använda olika färger. Just a little tip. Länka den också i beskrivningen om ni vill gå in och titta. Vill ni komma lite närmare nu? När jag gör ögonen kanske. Ja, för första gången nu när jag varit sjukbeställd från KKW Beauty. Kim Kardashians sminkmärke. Har bara köpt ett puder därifrån i och för sig, men jag är ändå peppad på att testa det. Så som sagt, om jag gillar hauls, jag gillar att filma hauls, jag gillar att titta på hauls, men jag vet liksom inte om det är någonting som ni tycker är kul att titta på. Min New York haul kommer jag göra oavsett. Men om ni känner att ni vill ha en, om ni gillar hauls, så let me know. Tänkte att jag skulle göra en liten grön-blå look idag med de här två färgerna. Som heter Big Sky och Radio. För den här kollektionen kommer med tre ögonpennor också. Bland annat den här som heter Overdrive, som är en turkosblågrön. Den är lite min inspo. Jag hade verkligen sett fram emot augusti för att jag hade så sjukt mycket roliga grejer inplanerade. Men jag har fått ställa in så mycket för att jag har varit sjuk, vilket jag har varit så ledsen över. Jag har fått ställa in Way Out West. Jag åkte faktiskt ner till Göteborg på torsdagen och överraskade Signe, Maja och kidsen på Liseberg. Och efter det så skulle jag åka och möta upp Rosanna och Daniel och gänget och stanna kvar i Göteborg över helgen för att gå på Way Out West. Men jag var helt slut eftersom att jag var förkyld. Så jag åkte med dem till Malmö istället. Och jag har vloggat i Malmö och på Liseberg. Så det kommer en vlogg, men jag har inte kunnat redigera. Jag har inte orkat, jag har legat i sängen och soffan och vartannat. För jag fick öroninflammation sista dagen jag var i Malmö. Och efter det så har jag bara legat hemma och gjort ingenting. Men det kommer en vlogg därifrån. Så jag fick ställa in Way Out West. Jag har varit så peppad på Way Out West, jag har aldrig varit på Way Out. Och jag var så redo för att det skulle vara första året. Och sen blev det inte av, så det fick jag ställa in. Sen har jag sett fram emot Rockbjörnen sjukt mycket. Fick ställa in det också. Och igår var det Pride i Köpenhamn. Som jag skulle åka på med Glam Glow. Och fick ställa in det också. Men jag är så tacksam till Glam Glow som verkligen, de var så förstående. Och ja, jag älskar ju Glam Glow överallt annat, men jag kände bara att jag älskade dem ännu mer efter att de var så förstående och också tyckte att det var lika tråkigt som mig, såklart att jag inte kunde komma, men framförallt när varumärken är förstående på det sättet, det finns ingenting finare, och det gör ju att jag ännu mer känner såhär, älskar jag på med dem. Så det är allt jag får ställa in. Lite gnäll så här i videon. Jag vet inte om jag sa det, men jag planerar ju såklart att göra videos med Jaclyn Hill paletterna. Jag funderar på att kanske göra en sminkning per palett. Tycker att det kan vara kul. Det är en av paletterna som jag inte vet vilken typ av look jag kan göra. Men den är lite mer rosa, lila toner i sig. Men jag tror ändå att jag ska
försöka mig på att göra en sminkning per palett. Jag tror att det kan bli kul. Och den sminkningen jag gjorde, den orangea, så jag gjorde med den här paletten också som jag visade er innan. Jag funderar på att göra en video på den looken för att jag är obsessed. Det är en av mina favoritlooks jag har gjort i alla fall på det senaste året. Och det känns som att den förtjänar en video. Jag vet inte vad ni tycker. Men jag funderar på att göra det för det känns som att jag... Det måste finnas en video på det. Om ni har missat att lyssna på podden så kan jag spill the tea här också. Många av er är ju jätteintresserade hur det går i mitt kärleksliv. Jag kan informera er om att I don't have one. Jag hade faktiskt tackat ja till att vara med i Hemliga Beundrare. You heard right. Yeah, I'm shook too, okay? Jag tackade ja och tänkte så här, ja men det kan väl bli kul. Hehe. När jag fick samtalet först så var faktiskt Sara hemma hos mig. Och till en början så var jag så här, men absolut inte. Jag dejtar ju inte off camera, så det finns ju liksom ingen chans att jag kommer dejta on camera. Och sen så övertalade hon mig på något konstigt sätt att ändå tacka ja. Och vi skulle spela in i slutet på augusti. Och sen fick jag ett samtal förra veckan att den här killen som hade bjudit ut mig fick kalla fötter. Och därför blir det ingenting. Nu kommer jag ju dock måste leva resten av livet med att inte veta vem det var. För att jag tackade ju ja av nyfikenhet, obviously. Det här är kanske andra gången i hela min YouTube-karriär som jag använder blått. Stepping out of my comfort zone här. Både med att kunna tänka mig att dejta i tv och använda blå ögonskugga. Who am I? Och det här är ändå en blå pigmenterad skugga och jag har inte blått någonstans i ansiktet. Good to know i alla fall. Nu tänkte jag att jag skulle använda en lite glitter primer. Och sen lägga på lite Big Sky. Jag vet inte om jag ska använda mina fingrar till det här bara för att få det precis på. För jag vill liksom inte... Ja, vi kör fingret. Jag vill inte smudga ögonskuggan allt för mycket. Jag använder ju aldrig fingrarna när jag sminkar mig. Oof. Damn, that's a pretty color. Hell. Oh my god. Oh shit. Vem behöver en pojkvän? Och sen är jag lite osäker på om jag vill köra eyeliner till den här looken eller inte. Jag tror nästan det. Det känns som att det skulle tie everything together. Vi kör på det. Jag kör Fenty's Flyliner. Jag har bara använt den här några få gånger men jag tycker att den är sjukt bra. Ska vi lägga ögonskugga? Nej, vi lägger ögonskugga under ögat först. Där tänker jag att vi bara smoke it out a little. Det här kommer bli en lång video. Ni som fortfarande är kvar, troopers. Ska visa er mitt nya favoritläppstift sen. Jag har blivit kär i läppstift igen. Alltså vanliga old school lipsticks. Jag kommer inte ihåg när jag rockade läppstift senast. Det känns som att jag antingen har rockat gloss. Jag har verkligen blivit en gloss girl lately. Eller liquid lipstick. Men jag har hittat ett läppstift nu som... It does everything for me. Buys me food. Takes me out to the movies. Eyeliner check. Lashes check. Nu ska vi testa den här ögonpennan från Urban. Sjukt peppad. Den heter som sagt Overdrive och it looks phenomenal. Så här ser den ut swatchad på min hand. Tänker att det kanske är enklare att se där än i mitt öga. Och Urban Decay vet jag att jag kan ha som har linser. För det är jättemånga jättefina ögonpennor som jag inte kan använda för de lägger sig på linserna. Vilket gör att det funkar inte. Nu ska jag smälla på lite mascara på underfransarna. Det här är en travel size Benefit Bad Girl Bang. Och det är den perfekta mascaran för underfransarna. Jag kommer åt så sjukt bra. Och jag älskar den här mascaran generellt. Prepare yourself. För nu ska jag visa er mitt nya favorite lipstick. Först ska jag bara använda lite läpppenna. Och jag använder i princip alltid Kylie's Dolce & K.
Jag har faktiskt köpt en ny, men jag vet inte var den är. Classic. Nu, bered er på det finaste läppstiftet någonsin. Det är också från Urban Decay och jag vet att det har varit jättemycket Urban Decay i den här videon, men det är bara för att I love the brand. Och det här läppstiftet är i färgen Fuel. Och det är egentligen bara nude, men det är helt perfekt nude för min hudton och min liking. Kan någon säga att det här inte är en drömmig nude läppfärg? Voila! That's it for this look. Jag är sjukt nöjd med looken. Jag är sjukt peppad bara allmänt på att göra makeup tutorials. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se någonting lite annorlunda från mig, lite färg. Ändå lite out of my comfort zone. Och jag hoppas att ni peppade på videos från mig. Jag är i alla fall sjukt peppad på filmen, så det kommer videos oavsett om ni vill det eller inte. That's it for this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out.